Suni butik. Churchill Gifts. Bara en tokig skulle gå in i den här butiken. Ska filma lite av folket. Och skåda mitt norra öga. De hittade ett klistermärke. En Kajis resväska. En smile-gubbe. Så han ska känna igen den. Redan har min mor föreslagit att vi ska äta på hotellets restaurang. Nej, jag sa att det finns restaurang. Man ser att man har kommit. Oj, har du en liten väska till det? Just det. Matchar du necessären? Nej, det är en sån här lite handledsbögväska. Ja, jag ser det. 10:03 på morgonen. Givetvis en okristlig tid, as usual. Det är så när min mor planerar resor. Varje station. Där ska vi då. Nu ska ju mamma titta på kartan igen. Vi ska dit. Vi ska gå den här ända ner till bort. Sen ska vi väl åka sightseeingbuss va? Då kör vi på fel sida. Ja också. Ja. Adressen är bakom. Jag tror ni tror det. Här har vi utsikten då över järnvägen. Det är London. Åh, och lycka! Nu är den största lyckan på jorden jag har fått. Ett sånt där kassaskåp så vi kan lägga in där. Ja. Här många är på bussen just nu. Det är tourguiden och det är Måsen och Karin. Vi ska inte åka någon tunnelbana. Nej. Nej, nu ska vi åka taxi och buss. Vad vill du säga?